Första gången jag träffade Dani, det var andra gången jag var på dansskolan tror jag. Och jag var jättestressad för jag ville gå på toa. Och jag kom in i omklädningsrummet och så satt det massa folk där. Liksom, jag såg inte någon speciell, men jag såg Dani för han var så blond. Sen så sprang jag fram och så slängde jag av mig väskan. Och sen så var jag på väg in i toaletten, men då ramlade väskan ner på golvet. Jag var tvungen att springa tillbaka och ställa upp väskan. Och så var allting jättepinsamt, men jag klarade mig och allt gick bra till slut. Vi har inte varit ihop, men tidigare tror jag att alla har nog varit kär i varandra. Jag har inte varit kär i Sara, men... Jag har däremot varit kär i Dani, typ 3 år sedan. Nej, också. Det är inte jag. Jag skrev en dikt till dig. Nej, men... Våra riktiga kompisar är ju lika som förut. Precis. Fast ändå så märker man lite vibbar liksom. Från kompisar som... Såna halvkompisar? Ja. Och som kommer så här och försöker vara kompisar fast man inte är kompis med dem. Så bara, ska vi gå och göra café eller vad som helst? Liksom, och så här. Man märker vilka som är riktiga kompisar och vilka som bara är fejk. Ni är min mamma också. Ja, mina och min pappa också. Mina föräldrar och syskon är jättesnälla. Alltså, ibland är de stränga. När de behöver stränga så är de stränga. Fast det är bra att de är stränga. Inte just när de är stränga, men efteråt så förstår man. Man förstår varför de har kanske sagt nej till en viss sak eller något sånt där.